fått äran att testa Berkleys Holly Belly. Det finns i 10 cm, 13 cm och 15 cm. Och vi kommer rigga de här på lite olika sätt idag för att försöka dra så mycket gädda som möjligt. Hur kommer det gå till idag, Linus? Jo, vi kommer köra lite tävling jag och Fredrik mot varandra igen. Det var länge sedan nu, så nu är det dags. Det kommer vara de två längsta gäddorna som gäller. Så att, ja, inte svårare än så. Få två stora gäddor och du vinner. Och dagens tävling kommer även innebära ett straff. Och det straffet, det drar vi lite senare. Men nu kör vi, va? Det gör vi. Må bäste man vinna. Sådär då. Tänkte snacka lite om dagens kombo och lite vad vi ska fiska med. Spöt är ju ett Reva X. 10-30 gram. 8 fot. Otroligt skönt. Vi fiskar ju abborre och lite reda på det sist. De olika kombos som vi kommer köra idag är till exempel den här som jag ska börja med. En 30 cm jig med en jigskalle och en instant spinnerbait från Tobias Fransson. Så där kan vi köra idag, tänkte vi. Köra bara helt plain med bara en jigskalle. Vi har även offsetkrokar. Det ni kan tänka på när ni kör offsetkrokar som många inte tänker på, det är att sätter man den bara så här så kommer det fastna i skiten då. Skjut fram jiggen och sätt i kroken lite i gummit. Då är den helt skyddad, men sen när gäddan hugger så åker den ner. Så det kan ni tänka på. Och så har vi även de här. Ett scatterbait, instant scatterbait, också från Tobias Svensson, som vi kan sätta framför betorna. Så vi ska se lite vad som kommer att leva bäst. Är det små beten, de lite större? Är det med en sån här, instant spinnerbait? Ingen vet. Vi får se idag. Men nu är vi sugna på att köra första kastet, så let's fish. Jag slänger på den här färgen och en offsetkrok. Jag har gömt kroken uppe på ryggen. Och ta första kastet. Det är rätt mycket gräs här där vi står just nu. Så att, för att undvika att få så mycket skit som möjligt på kroken och kunna fiska så rent som möjligt, då är den här perfekt. Det jag startar med, det är ju som sagt en 30 cm med en instant spinnerbait framför. Lite mycket gräs här, men vi testar. Må bäste man vinna. Hej man. Jag slänger på en 15 gram skalle med en rödvit jig, min favorit. Jag säger alltid att jag gillar att fiska med den här, för jag har gjort det sedan barnsben. Fått mycket gädda på just den här färgen, men då har faktiskt jigskallen varit röd och det var en vit jig. Men den här kombon ser ju riktigt het ut, så vi tar några kast in mot den här viken här. Tänker jag ska dunka lite botten. Det är en del skit på botten här, men förhoppningsvis så, om man kör jiggskalle så här, så passerar man sjögräs rätt lätt och bara går emellan. Sitter första, men något litet ettrigt känner jag i alla fall. Ska vi försöka lirka in den här mellan nekrosbladen. Det är så litet. Då sitter inget bra heller, det är risk att jag kommer tappa den här. Nu har vi taps i alla fall. Där gick han hem. Men vad kan den där vara? Liten. Ja, väldigt liten. Första för idag. Alldeles för liten för att mäta. Så att, fast det är tävling idag så... en fisk till mig då. Vi får väl räkna det så än så länge. Tog på den här rödvita som jag snackade om. Kör vi vidare. Så där, så att min första för idag. Jag tappade en alldeles nyss. Vilket jävla spöböj alltså. Han ville ha min jig. Man kan tänka på det här när man bara
satt han bra och styr. Super. Det var en enkel krok bara. Att man håller spänt hela tiden. Annars är det lätt att de lossnar. Han sitter bra. Men det skönaste med enkel krok är att det bara tar bort den. Det var en liten parvel. Skjutesmätaren här. Vi säger att jag och Fredrik ligger lika på 50 cm då. På hans och min. Jag är snäll mot han, fast han inte fick upp sin. Nej, nej, nej. Ha det bra. Satt långt inne, men nu ska vi ha fler. De ska vara större, tack. Let's fish. Det känns min nästa. Ungefär lika lite som det förra, om inte mindre till och med. Enkelt att kroka av, en liten. Simma hem igen. En liten för att äta. Han tog faktiskt på en instant scatterbait. Med en 13 cm. Roligt. Men vart är de större? Det kan man fråga sig. Ja, nu tar vi en till. Kan vi få en lägesrapport, Fredrik? Läget ser ut så här, att det går riktigt trögt. Vi har ju bytt platser ganska intensivt. Kastat av en hel del vasskanter. Försökt att hitta lite struktur. Vi hittade en grynna längre bort, men det stod ingen betesfisk runt omkring och inga större individer heller. Så att vi letar oss runt här nu. Försöker hitta ett koncept där vi kanske kan hitta lite gädda som står och trycker. Men det är trögt idag. Det är jättetrögt. Men vi ska ta en liten lunchbreak här snart. Så återkommer vi när vi äter upp maten. Får vi se om vi kan hitta lite gädda. Yes, då har vi klivit i land. Nu ska vi slänga ihop en liten snabb tacos här. Idag har jag med mig lite schyssta båtar. De här ska vi fylla med lite härligt tillbehör. Så ska vi hugga in. Förlåt. Sådär då. Då var maten uppe. Då är vi ute och fiskar. Sådär Linus, så har vi laddat batterierna lite. Vad gör vi nu då? Ja, vi ska försöka få lite gädda kanske. Vi har fått 3 stycken idag bara. Nu har vi ätit lunch, fått lite mer energi. Så nu finns det ingenting att skylla på. Nu får vi ta dem. Så här gör man. Som ni kanske har sett så har jag satt ett buntband här. Och det är ju för att kroken inte ska skada jiggen så mycket när man väl får fisk. Utan den sitter väldigt hårt här och gummit slits inte lika mycket. Plus att med den här instant spinnerbaiten och man kastar så har jag känt att den har liksom velat flytta på sig lite på jiggskallen. Så ett buntband att dra åt tycker jag ni ska testa om ni tycker att jiggen går sönder väldigt lätt. Ett bra tips. Som dock inte från mig från början. Men sjukt effektivt. Vi byter spot lite hela tiden. Försöker hitta fisken här längs vasskanter och gräskanter. Tyvärr utan resultat just nu. Jag har haft lite hugg och sådär, men det är svårfiskat just nu.
Antingen är vi dåliga bara eller så hittar vi dem inte. Vi har ju helt Atlantisen och det är ju att gå in grunt. Blir mycket, mycket näckrosor att köra. Offset krok liksom och hoppas vi lyckas kroka dem. Det brukar vara fisk där inne. Men det är sjukt mycket gräs och sjukt mycket näckrosor. Men de står ju där och lurar nu. Gäddorna. Så vi får se hur det går. Vi kör ju lite djupare nu. Annars får vi gå in grunt och testa. Kan ju inte mer än misslyckas. Men vi kör på. Vi har hoppet uppe båda två. Det känns som att det kommer släppa snart. Den här lilla rugan så att säga. Så att det forsar på sen. Vi får se. Kasta vidare med våra hollow belly. I olika storlekar och olika kombos. Än så länge kan vi inte dra någon slutsats. Oh, där hade jag fisk tror jag. Jag vet inte. Kan inte dra några slutsatser än. Men båda två har fått utan något krus eller krus på. Bara ren jiggskalle och betet. Än så länge. Jaha, då var dagen slut. Och det har ju varit väldigt dåligt faktiskt. Men som jag brukar säga. Hellre en dålig dag på sjön än en dag på jobbet. Så att ja. Vi fick vara ute i alla fall. Haft bra väder. Spöna vi fiskade med förut. Sköna. Betorna gick bra i vattnet. Fick ju inte så mycket fisk. Jag tror inte att det berodde på betorna. Vi tänkte köra en liten utlottning på de betorna vi inte använt. Så det är 6 blandade paket här. Med olika storlekar av Holy Belly. Så kommentera här nedan. Hashtag ABU. Så är ni med i utlottningen. Så när här filmen släpps så har ni en vecka på er. Sen drar vi vinnaren. Och i vinnaren kommer vi dra på vår Instagram. Så håll utkik där. Ja, glöm inte att tumma upp klippet. Prenumerera på kanalen. Tills vi ses nästa gång. Skitfiske. Let's fish. Tja, ja just det. Den som förlorade skulle få ett straff idag. Och det var ju Fredrik som förlorade. Jag tog faktiskt hem det. Med mina 2 små gäddor. Så att mitt straff till Fredrik är att han ska få tatuera sig. Jag fick tatuera loggan på skinkan. Så nu ska jag välja motiv och vilken placering. Eller vart den ska placeras på hans kropp. Så kommentera gärna i kommentarerna här vad ni tycker att han ska tatuera och vart. Så får vi se vart det blir. Let's fish!